42. Det är Jimmy Rapp som är snabbast på plattan därför. Utan 48, Mattias Johansson. Ja, det är Rudin på tredje. Volvo inte alls i Gåslandsdal, ligger på femte platsen. Vi ska se vad vi får tillbaka. Det är väl Marcus Karlsson som ligger på fjärde platsen. Ingen vet att Billy Andersson på femte. Och Jimmy Rapp, han rycker ifrån egentligen på 400. Rätt ur Roger Selin och tar sig förbi på en andra plats. Först Mattias Johansson med. Och sen var Billy Andersson med och ner till sista plats Mattias Johansson med. Så kommer Mattias Johansson tillbaka och tar draga fjärdeplatsen. Roger Selins tid finns riktigt gås men starade samma låt ganska på startpunkten med en 745. Men han var alldeles på en andra platsen. Sista varvet. Det tror jag Mattias Johansson faktiskt riktigt stört man pratar för mitt på före man fick vara då var idag tycker jag verkar som. Mattias Johansson åker så bra där på tredje platsen trots det här missbrukande stavet. I ledningen har vi Himmelandson efter en kom mot Möla och det kommer bli och en andra plats. Mattias Johansson. Och vi får på fjärde platsen. Det är nummer 30 Marcus Karlsson.